Hon har varit finansminister i 9 månader. En tid där krismöte följer på krismöte i EU. Tillväxten inte tar fart i Sverige och det är svårt att få sin budget genom riksdagen. Desto bättre då att hon är här i EFN:s veckomagasinet. Sveriges finansminister Magdalena Andersson. Tack så mycket. Tack för att du ville komma hit. Hur känns det då, 9 månader? Har du suttit in dig på finansen? Ja, nu har jag suttit in mig på finansen. Det har jag gjort och också fått igenom en budget i riksdagen. Så att nu känns det lite som att vi börjar regera på allvar. Och det ska bli väldigt roligt och väldigt spännande nu också att jobba med nästa budget som vi kommer lägga här i september. Varför då? För att det är naturligtvis ytterligare, kan vi ta ytterligare steg på att börja beta av de vallöften vi ställde. Det handlar ju framförallt om att komma med ytterligare åtgärder för att fler människor ska komma i jobb och ytterligare förbättringar i skolan. Mm. Finansminister, är de politiker eller ekonomer? Jag hoppas att en bra finansminister ska naturligtvis ha både politiker men också naturligtvis ha en, om inte ekonomisk kunskap, så ett ekonomiskt intresse. Jag tycker själv att det är väldigt skönt att jag är ekonom i botten. Det är, varför då? Det är mycket stadga och man kan se alla de råd och alla de synpunkter man får på vad man ska göra och inte ska göra. Kan man ju själv sila genom den kunskapsbas som man har själv. Det gör också att man kan ha lite mer avslappnad distans även om man naturligtvis lyssnar på råd. Men man kan ju analysera dem på ett bra sätt. Det tycker jag är bra. Men sen är självklart som finansminister så ska man ju också vara politiker. Det handlar ju om att göra samlade politiska avvägningar. Det handlar ju om vilken syn man har på hur världen fungerar. Och det är ju grunden en politisk ideologi. Är eurokrisen en politisk eller ekonomisk kris? Det är naturligtvis både. Som de flesta kriser är det naturligtvis både en politisk och en ekonomisk kris. Det bottnar ju i de obalanser som byggdes upp när euron bildades. Från att euron bildades tills att krisen kom så byggdes ju stora obalanser upp mellan de europeiska länderna. Ja, jag jobbade på ja-sidan i eurokampanjen. Ja. Är det något du har omvärderat? Ja, det måste jag säga. Många av de farhågor som man hade på ja-sidan och det jag var en del om att vi skulle hamna utanför inflytande i EU, att det skulle bli väldigt mycket svårare för svenska företag, de har ju inte riktigt besannats på det sättet som man trodde då. Och det är klart, den kris som vi har haft i euroområdet var ju inte heller någonting som man förutsåg. Den har väl snarare visat att nej-sidan hade många poänger. Absolut. Jag menar, de som hade poänger, de som hävdade att det är svårt att ha ett sånt här, den här typen av valutområde, ett väldigt stort valutområde med väldigt olika ekonomier och att det kan skapa problem. Ja, det har det ju gjort. Jag tänker på dig som en politiker väldigt formad av budgetsaneringarna på 90-talet. Stämmer det, den bilden? Ja, naturligtvis tror jag. Alla som var politiskt aktiva på den tiden var ju... Ja, men man är ju politiken för att man vill utveckla saker, man vill göra reformer, man vill liksom förbättra välfärden, man förbättra jobbmöjligheter, man vill förbättra skolan. Och sen så inleddes den politiska arbetslivet då istället med att göra stora nedskärningar. Det är klart att det har präglat. På vilket sätt präglade det? Ja, att man ju sitter i ryggmärgen, att man vill aldrig hamna i en sån situation igen. Å andra sidan, även om man inte hade haft den med sig, så är jag övertygad om att jag hade stått för att vi behöver ha ordning och reda i offentliga finanser och plus och minus måste i slutändan gå ihop. För att det är din läggning? Ja, det är ju så. Menar, så socialdemokratiska finansministrar har ju alltid agerat. Ibland låter det nu som att förr i tiden då gjorde man massa saker. Men jag menar, socialdemokratiska finansministrar har alltid stått upp för att plus och minus i slutändan ska gå ihop. Har du läst den här luntan? LOs Vägen till full sysselsättning och rättvisare löner, som 400-sidig rapport som kom här för några veckor sedan. Har du läst den? Jag har inte läst den perm till perm. Nej, men du vet vad den säger, eller hur? Jag har fått dragningar. Du har fått dragningar, eller hur? Det här är utredarna som menar. Och det här är det första vi kanske ska säga är att den här rapporten är då inte skriven av Daniel Suhonen eller Göran Greider, utan det här är LO, det här är 400 sidor, det bygger på 3-årigt arbete. Och här rekommenderar man stimulanser i storleksordningen 1,5-3% av BNP för att nå full sysselsättning. Är det en bra idé? Nej, det tycker jag inte. Varför inte? Det har jag varit tydlig med hela vägen. Då är frågan, är det stora problemet på svensk arbetsmarknad nu att vi har liksom en för låg efterfrågan från det offentliga? Jag tror vi har många andra problem på den svenska arbetsmarknaden. Vi har inget efterfrågeproblem. Det är inte på det sättet som LO hävdar. Och min bedömning är ju inte att vi skulle lösa många saker genom att ha mycket större underskott i de offentliga finanserna. Och det är heller inte det som vi föreslår. Hur kan din bedömning skilja sig från LOs? På vilket sätt?
Ja, min bedömning ligger ju kanske, skulle jag säga, lite mer i mittlinjen av ekonomiska bedömare om vad som är en väl avvägd politik. Och, jag menar, om man skulle föra LOs politik, ja, då skulle vi ha så stora underskott att vi skulle hamna i ett underskottsförfarande i EU. Och det vet jag ingen annan som önskar sig att vi skulle hamna i det. Mm. Vi har ju redan stora underskott i de offentliga finanserna. Vi ärvde ju ett underskott på 74 miljarder som var 2014. Nu har vi minskat den till 50 miljarder, så vi har ju ett stort underskott. Och här handlar det snarare om att koppla ett fast grepp om statsfinanserna nu och steg för steg, men i en väl avvägd takt, minska det underskottet. Men som prognosen ligger nu så kommer vi i balans ungefär vid 2018, och då kommer vi haft underskott i offentliga finanserna i 10 år, ett helt decennium. Så att om vi inte har ett efterfrågeproblem, vad beror då den här arbetslösheten som biter sig fast? Ja, det vi ser efter krisen, det är ju att bland grupper som har högskoleutbildning eller gymnasieutbildning, där är ju arbetslösheten nästan tillbaka på den nivå som rådde före finanskrisen 2008-2009. Men bland personer som bara har en grundskoleutbildning eller mindre, där har arbetslösheten inte fallit tillbaka utan tvärtom fortsatt att öka. Så att ha gymnasieutbildning tycks ju mer och mer ha blivit en vattendelare på svensk arbetsmarknad. Och därför försöker vi ju att åtgärda just det problemet med regeringens politik, där vi till exempel föreslår ett utbildningskontrakt för ungdomar som inte har gymnasieutbildning och är arbetslösa. Där det ska vara ett krav för att man ska kunna få ut ersättning från samhället att man också slutför sin gymnasieutbildning. Men naturligtvis utifrån vilka möjligheter man har. Man kan kombinera det med jobb, praktik och utbildning på ett sätt som passar den enskilda individen. Men det är ju en bra möjlighet, men det kommer ju också vara ett krav. Är det någonting man behöver göra på efterfrågesidan? Det tror jag. Det har vi också föreslagit en del, så att säga, åtgärder för att, så att säga, upprätthålla efterfrågan, alltså den inhemska efterfrågan i ekonomin. Och till exempel så kommer vi att höja underhållsstödet för ensamstående föräldrar. Det är ju en sån viktig konsumtionsstimulans i en grupp som konsumerar mycket. Detsamma med höjningen av taket i A-kassan går ju också till en grupp som har hög konsumtionsbenägenhet. Och sen vill vi ju sänka skatten för pensionärer, så att vi gör ju åtgärder på den sidan också. Men de här liksom stora, massiva liksom underskotten som LO önskar sig, nej, det tycker inte jag. Jag tror att det skulle stå dyrt i längden. Det förs ju, skulle jag i alla fall säga, en ganska ny jämlikhetsdebatt sen några år sen finanskrisen. Hur ser du på den? Tycker du till exempel att det finns en poäng att beskatta de rika bara för att? Nej, och jag menar, folk pratar gärna om att man skattar de rika, men sen i slutändan, de är inte så många, så det ger inte så mycket pengar. Det handlar om... Min fråga var, finns det en poäng att beskatta dem bara för att de ska vara mindre rika? För att jämna ut klyftorna? Jag tror att att ha en jämn fördelning finns det en poäng med. Men jag skulle säga att enstaka straffskatter bara för att straffa liksom enskilda grupper, nej, det tror jag inte är liksom det som är mest produktivt. Men däremot är det en väldigt intressant debatt, tycker jag. Ekonomer på IMF och OECD ju mer och mer pratar om att samhällen med små klyftor presterar bättre än samhällen med stora klyftor. Och det är lite som att den skandinaviska och nordiska välfärdsmodellen har ju fått ett väldigt gott rykte internationellt, och många är intresserade. Absolut. Och det är naturligtvis härligt att folk beundrar den svenska modellen internationellt, men det måste väl ändå finnas något som Sverige också kan lära sig av den här ojämlikhetsdebatten. Man är ju inte bäst i klassen, eller man är väl väldigt bra i klassen, men klyftorna ökar även här, eller hur? Absolut, internationellt. Det är ju en internationell trend att vi ser att klyftorna ökar, och då kan man ha en politik som förstärker de klyftorna som vi har haft ett antal år i Sverige. Eller så har vi en politik som försöker minska de klyftorna. Socialdemokratin har ju en tradition av att vara väldigt rädd för inflation. Och det är något som skiljer svensk socialdemokrati från kanske många andra socialdemokratiska traditioner. Men nu lever vi i en värld där man snarare pratar om deflation. Och inflationshotet verkar väl, jag vet inte, borta, men i alla fall inte fungera på samma sätt. Vad ska man dra för slutsatser av det som politiker? Det här måste jag säga. Det är ett speciellt läge. Och det är lite något som förbryllar ekonomer, och där förs en ekonomisk diskussion kring detta. Vi kommer ha med mitt seminarium i Almedalen, kom faktiskt just det här att diskuteras. Jag tycker det är väldigt intressant, för det händer någonting som vi verkligen behöver fundera på. Vad är den bästa politiska responsen här? För vi har ju ett läge där vi har ju ganska stora... vi har hög arbetslöshet, vi har väldigt låga räntor, men ändå får vi inte den här inflationen. Och vad är det för grundläggande som händer här? Vad händer då i en ny kris när centralbankerna inte kan vara aktiva på samma sätt? Precis, vad händer?
eller en ny kris. Men också, som jag tycker är viktigt att vi diskuterar, hur alltså, kan vi använda det här läget? Vad är liksom klokast att göra från regeringens sida i det här läget? Och där brukar jag, har jag försökt tänka så att hur kan vi se till att det här låga ränteläget inte bara leder till upplåsta tillgångspriser, upplåsta bostadspriser eller att det är rally på börsen, utan att det faktiskt också kan förvandlas till reala investeringar. Att det här låga ränteläget också kan ge möjlighet till att det blir billigare att genomföra riktiga investeringar. Det är därför statliga går vi fram investeringar? Nej, också på privata investeringar. Det är därför vi går fram med ett stort stimulanspaket för bostadsbyggande nu, höstens budget. För det är ju liksom, på så sätt är det ett bra läge för att faktiskt göra stora bostadsinvesteringar. Men också hur kan vi stimulera så att mer av det privata näringslivet använder det här läget för att genomföra investeringar. Och där är till exempel Astras beslut att lägga en ny tillverkningsfabrik i Södertälje är ett sånt väldigt positivt beslut utifrån det. Den här världen av låg tillväxt, som i alla fall tillväxten har inte tagit fart på det sätt som många förväntade sig. Är det här, alltså, hur ska man tänka kring typ välfärdsstaten? Allting bygger på, allt från pensionssystemet till alla beräkningar bygger på en viss nivå av tillväxt. Tänk om det där inte händer. Nej, men det är sant att vår modell bygger ju mycket på att vi har en god tillväxt. Och sen skulle jag inte säga det är alltid lite i det här konjunkturläget börjar man alltid prata om att oj, har vi blivit av med tillväxten och kommer vi ha tillväxt utan att det blir någon jobbtillväxt. Sen kommer ju oftast det där så småningom. Men det är klart något vi ska se upp med, tycker jag, är ju den demografiska utvecklingen i Europa som ju kan påverka tillväxten framöver. Här finns ju samtidigt en potential i Europa. Alltså vi åldras i Europa. Men samtidigt har vi potential. Dels är att många kvinnor i Europa faktiskt inte jobbar och inte jobbar heltid. Så där finns en arbetskraftsreserv. Men också de flyktingströmmar vi nu ser är ju någonting som kan bidra till att dämpa den demografiska utvecklingen i Europa. Men då krävs det politik, eller hur? Det krävs ju politik för att människor kommer i jobb. Ja, de som nu flyttar till Europa, att de får möjlighet att också bidra på arbetsmarknaden. Varför har Socialdemokraterna så dåliga opinionssiffror? Jag tror det kan finnas flera skäl till det. Det fanns ju naturligtvis väldigt högt ställda förväntningar på att det skulle bli en förändring när en ny regering kom till. Och sen så fick vi inte igenom vår budget då, och så förändringen har ju väntat på sig. Det tror jag klart att det finns en besvikelse där. Men sen tror jag naturligtvis också att en del tycker att starten har varit kanske inte riktigt som de hade hoppats på. På vilket sätt då? Det finns ju en del liksom enskilda frågor där det har skrivits mycket i media om dem, kanske lite större, mer än vad jag kan tycka att de förtjänar. Till exempel Förbifart Stockholm har ju skrivits väldigt mycket om i media, eller Bromma. Och jag menar, Förbifart Stockholm byggs ju för fullt nu. Så att, media skriver mycket om de frågor som Miljöpartiet... Du menar att frågor som Miljöpartiet driver en annan linje än Socialdemokraterna, det skriver media mycket om, och detta slår mot Socialdemokraternas opinionssiffror. Ja, och regeringen generellt. Men jag menar, Förbifart Stockholm håller på att byggas för fullt. Och att se om man kan, att det kanske kan vara bättre för Stockholm att ha ett nav snarare än två nav i form av ett mer utbyggt Arlanda. Ja, det är faktiskt intressant att diskutera. Men varför förlorar Socialdemokraterna ändå inte bara väljare i Stockholm, utan över hela landet? Så det kan inte bara bero på Förbifart Stockholm, och det kan inte heller bara bero på att man inte har fått igenom sin politik förrän nyligen. Finns det någonting som du kan liksom tänka självkritiskt kring de här senaste 9 månaderna som liksom socialdemokratin borde gjort annorlunda? Det tror jag säkert. Alltså, det finns alltid saker som man kunde ha gjort, på ett bättre sätt. Samtidigt så är det ju naturligtvis tufft att förhandla med flera olika partier och komma överens. Men jag måste säga att den budget som vi presenterade i riksdagen i höstas tycker jag var väldigt bra. Likadant som vårbudgeten som vi la nu i vår. Och nu kommer det ytterligare förslag i höstens budget, ser jag verkligen fram emot. Finns det något sådant som feministisk finanspolitik? Feministisk utrikespolitik ska ju den här regeringen bedriva. Finns det en ekonomisk variant? Självklart, jag menar, ekonomisk politik är ju viktig för jämställdheten i landet. Och här driver vi nu faktiskt ett världsunikt projekt med just jämställdhetsbudgetering i budgetarbetet. Där vi har haft ett projekt nu för att genomlysa alla förslag som vi överväger att ta med i höstens budget. Att de är redan i ett tidigt skede analyserade utifrån hur de påverkar jämställdheten. Så alla förslag som plockas fram nu och som kan vara intressanta att få igenom, där har vi redan gjort en jämställdhetsanalys på de förslagen nu. Och där kommer vi ju fortsätta arbeta med, och där är ju runt ganska stort intresse bland feminister runt om i världen. Så att ja, man kan driva en feministisk process i budgeten, men
men sen kan naturligtvis också budgeten vara feministisk med bra förslag som stärker jämställdheten. Så du driver en feministisk finanspolitik? Det skulle jag absolut säga. Det skulle jag absolut säga. Ja. Saknar du, apropå feminister, saknar du debatterna med Borg? Ja, jag tycker jag hade väldigt roliga debatter med Borg. Det var ju mycket hetta i de debatterna. Ja. Det är ju de debatter jag har med Ulf Kristersson kanske lite trevligare. Så det, jag hoppas de kanske är trevligare för tittarna. Det viktigaste är ju inte att man själv har roligt i en debatt, utan att tittarna faktiskt tycker att debatten är klargörande och att alternativen framstår som tydliga. Tack så jättemycket för att du kom hit, Magdalena Andersson. Och tack för att ni har tittat på Veckomagasinet, och vi ses snart igen. Och nu ska du...